できてるやん。やごもろん。おっけあ、スナーティスナー。あ、で、で、行くのね、ここがフェンス。ごもろん。Välkommen till en vlogg om vår agility-tävling. Första tävlingen för hösten. Jag tänkte att jag ska göra en lite annorlunda grej här på Instagram och försöka göra en slags vlogg om vår dag. Klockan är 11:30 och vi ska åka om en kvart. Hämta en kompis och sen ska vi åka mot tävlingen. Vi ska hämta sin kompis Isla. Ja! Och jag är lite nervös, men det kommer säkert gå bra. Han har varit superduktig på träningarna på senaste tiden, så ja, vi får se. Inga stora förhoppningar eller förväntningar, men vi kommer lösa det, eller hur? Ja. Här är vad jag ska packa med. Jag har två leksaker till Snö. Det här är hans agility-leksaker som han bara har när han kör agility. En kylkrage, lite mat, tre olika sorter godis, lammlunga och sen de här. Vattenskål, solkräm till mig, solglasögon, caps, kyldyna. Och sen ska jag ta med en kylväska och lägga vatten där i. Den här lilla killen, han är så taggad. Ja, vi ska åka snart. Ja. Vi har kommit till vår första pitstop här i vid en hundhall där vi ska hämta upp våra kompisar, eller ja, min kompis och Snös hundkompis. Nu ska vi åka tillsammans till tävlingen. Ska jag bara rasta Snö här i skogen medan vi väntar på honom. Kom gubben! Var ska vi gå? Vart är han? Där är Snö. Gud vad det är så kvavt här, jag vet inte. Jag har anmält oss till tre lopp, men jag är lite osäker om vi kan köra alla tre, för att det är väldigt varmt och kvavt. Jag tror jag kommer bara köra en agility och en hoppbana. Från början hade jag tänkt att vi kör en agility och två hopp, men vi får se hur det känns när vi kommer fram, för att det är liksom, det är typ 24 grader och lite åska i luften, så det är väldigt så här fuktigt och äckligt. Ja, nu är vi på plats. Duktig kille. Ja. Hej. Är du snart taggad? Ja. Här på tävlingsplats. Det är en kvart kvar till banvandring. Nu ska jag gå med Snö lite. Han är jättetaggad, för han har sovit hela förmiddagen, så han kunde knappt hålla sig när han såg agility-banan. Men jag bestämde mig att vi ska köra tre lopp. Det blåser ganska bra här och det är inte så jättevarmt, så vi kör på tre. Det blir bra. Nej. Nu är det bara något att se om du kör. Ja.
klarat första rundan. Åh, oh, gud vad varmt det. Jag är så stolt och nöjd över snö. Han gjorde kanon bra. Det var lite, han tyckte det var lite läskigt med balansbommen och gungan, för de var lite mer så här ostadiga än hemma. Sen är jag jättestolt att han hoppade faktiskt däcket, för att sist vi var här och tävlade så ignorerade han det helt, för att han aldrig hoppat ett rött däck. Så det var skitbra. Och sen slalomet var lite tråkigt, men jag var lite säker att han kunde missa det, för att det var lite så här svår ingång och vi är inga proffs på sådana än. Så det var lite, det var konstigt att han missade den sista tunneln. Han sprang förbi öppningen och sen blev han lite så här, han försökte leta efter den öppningen. Så det var lite konstigt, för att han kom från hoppet så var tunneln direkt där. Så ja, men sånt händer. Det är så stolt. Gud vad det är varmt. Nu är det en liten paus, ska de bygga om banan. Och sen ska vi köra två hopp. Håll tummarna. Oj, oj, oj. Snabb. Oj, oj, nej. Ja, duktig snö. Nu ska du vila, gubben. Jättebra. Kanonbra. Jättebra. Var det duktig pojkesnö? Var det en duktig kille? Nu är vi klara med vår lopp. Jag ändrade lite planer och körde lite mer på tredje loppet än vad jag hade egentligen tänkt. Jag hade inte tänkt köra hela banan, men sen någonstans mitt i när jag skulle börja så bara, ja, men vi kör lite mer. Och då glömde jag banan. Osmart. Så vi körde bara till slalomet och sen avslutade det där. Men jag är så himla stolt över snön. Alltså shit vad han var duktig idag. Och jag är helt genomsvettig. Men det var kul, va? Visst var det kul snö? Ja, ska jag gå dit? Kom. Wow, det var duktig. Är det en puss? Nej. Ingen puss idag. Puss? Nej. Inga pussar. Spring då snö! Ja, ta Isla! Ta Isla då! Jag missade Isla! Bästa vänner. Så, det var det. Vi är klara nu och ska gå med hundarna. Gå av dem lite och sen ska vi åka hem. Gick det bra, Tina? Ja, det är helt okej. Ja, bra. Gick det bra, snö? Han bara, nej. Ja, det gick jättebra, men han är helt slut nu, stackaren. Gick det bra, Isla? Var det Isla? Nej, det var inte. Isla var lite trött idag. Ja. Det är en fin dag. Ingen åska, ingen regn. Ja, nej men... ja. Vill du hänga med till Sierke? Ska du dit? Ja. Okej, jag måste åka och köpa mat. Så då kan vi fortsätta vloggen där. Ja. Ja, nej, jag hade tänkt avsluta där, men sen kom jag på att nej, men jag måste till djuraffären, så då kan jag ju avsluta efter det sen, så får ni hänga med. Affären vi skulle till CRT var stängd, så vi var precis inne på Arken Zoo. Vi glömde filma det såklart, för att jag är ingen erfaren vloggare. Men jag hittade inte snösmat där inne, så jag köpte bara kattsand. Och det så var det. Ja, det var den här vloggen. Jag vet inte vad det här blir, men vi får se. Tack för att ni tittade. Hej då. Hej då, Tina. Hej. Hej då, Isla. Hej då, Snö. Var är han? Ja, han ses ju inte. Nej. Ja. Hej då.